Woho, och välkommen till en helt ny video, hörni. I dagens video så är vi mitt uppe i Battlebassen och vi ska köra lite arena. Som kanske en del av er vet, så jag har inte kört så jättemycket arena, så jag känner att jag behöver grinda upp lite arena poäng. Och det är många som har frågat, kan inte du köra lite arena? Och i dagens video så blir det lite arena grind. Vi får se hur det här slutar. Så jag tänkte vi ska landa här borta vid Risk Game. Vi har en grabb här, minst, nej, två grabbar till och med. Två personer. Två där borta tror jag. Tre till och med där borta. Vi ska landa någonstans. Är det här en shotgun? Eller what? Jag kan inte. Okej, det är en shotgun. Aj. Vi fick första killen där. Easy peasy. Två, vänta, vi fick två slurfish från samma sån där fiskhållare. Okej. En år här. Boom. En. Nej, den där vill jag inte ha. Oh shit, vänta. Det hela. Allting skakade, såg ni. Vad var det där? Jag hade ingen material kvar. Jag kommer få den här, kolla här. Sådär. Vi har, nej, jag kör fortfarande pumpen. Jag tänkte ta charge, men jag tänker, jag gillar pumpen mer. Så vi fortsätter med pumpen. Så vi måste forma upp lite mats nu, för jag vill inte att det ska bli att jag har slut mats. Så ni såg där, jag hade slut mats. Det har varit lite svårt, men jag klarar mig. Vi tar tacken, tack SMG'n. Tactical submachine gun, så att säga. Jag tror det finns. Oh, Rift of Ghost, exakt. Vi drar upp med dem mot den nya staden som är där uppe. Vi får se om jag laggar eller inte där uppe. För förra gången jag var där, då laggade det enormt mycket i just den staden. Jag vet inte varför, men jag gjorde det. Det är någon med bil. Vad gör han? Ja, jag laggar. Det, alltså, det är någonting med den här staden, alltså. Ja. Så vad gör han? Jag taggade han jättemycket. Nu flyr han. Här. Nu jäklar, alltså den här grabben. Åh nej. Oh my god, okej, vi fick han. GG, oh my. Jag chokade min edit där.
Vi fick han ändå, let's go, GG in chat, hörni. Jag har en, oh my. Han taggar mig rejält mycket den där botten. Att medkit där nere. Vi drar för den. Och där är, vad heter han? Vi ser grabben som sprang där. Jag kan inte de här namnen fortfarande. Vad heter de? Spider-Man, Batman. Nej, vad heter han? Iron Man, kanske. Vi fick han. Portet. Folk skjuter mot mig, nej! Den där attacken vill, eller pumpen vill jag ha. Vi har big shield här. Legendary aug. Shockwave, okej, vi har bra saker här. Jag tänker... Vi behöver minisarna. Det är då det är det viktigaste. Medkittet tar vi med också. Vi slänger in det så där bara. Jag är osäker om det var någon som var där. Jo, där. Vi divar rakt ner på spelaren. Okej, vänta, kolla här. Nej, jag failade. Okej. Chilla nu. Okej, chilla nu, chilla, shit. Han har ju någon supervapen alltså. Det där tog mycket damage på mig. Ja, hjälp mig alltså. Han var shiton, okej. Säg inget annat, han blev shiton. Jäklar, okej. GG. Nice, hörni. Vi drar in mot zonen nu. Vi får leta lite fler kills också. Vi har 4 kills, 14 kvar. Det ser bra ut hittills i alla fall. Okej, jag dodgade det där skottet så snyggt. Där. Nu ser jag någon. Vi får dra mot han, tänker jag. Jag tror han ser när någon spelar, så vi kan snicka upp i ryggen på honom. Och här hittar vi lite mats också. Eller så såg... Ah, okej, han såg mig. 35. Nice tag. Oh shit, okej, han fick någon supertag på mig, 105, eller vad tog han, nej, han tog bara 100 damage, okej, det var ingen supertag. Men han verkar ha mycket heal. Boom. Död, och vi fick all hans heal. Bra, bra. Två bigs hade han till och med, och det är fler som fightas. Vi poppar biggen lite fort, sen kanske vi pushar dem. Jag tror inte ens han har sett mig än. Han har inte gjort det.
Nej, jag missade alla skott på han. Shit on, shit on, shit on, shit on! Let's go! Måste poppa byggen. Alltså highground är... Åh nej, det är en till! Vad händer? Det är jättemånga spelare här. Han pushar mig. Tror jag. Nej, jag vet inte. Jag vet inte exakt vad jag ska göra. Jag droppar. Två till bigs. Två shockwaves. Alltså vi droppar åren. Alltså vi behöver inte ens åren längre. Jag tror det är bättre. Nej. Om jag skulle ta mig dit upp då skulle det vara så bra. Oh, what emoten? Vad hände där? Jag råkar klicka på emote-knappen. Var flög han? Jag har ingen aning. Hallå? Han bara försvann, såg ni? Han var så, han, jag tror han flög iväg med shockwaven också. Den jag kastade. Jag mot en, det är en mot en, det är en mot en hörni. På high ground. Oh ja! Vi drar hem vinsten i arena. Jäklar hörni. GG in chat hörni. Hoppas ni gillade dagens video. Om ni gjorde det, glöm inte att tumma upp och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Glöm inte att använda koden GULDLEO21. Ha det bäst. Hejdå. Gillade ni den här videon, glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.